Ja. Nej, men det är väl bara att hugga in alltså. Kanske inte är så starkt, vi får se. Det ser ut som en läppstift på. Det börjar komma lite hetta känner jag. Vi tar en tugga till här får vi se. Jag känner att kilhickan är lite på väg där men. Ja, det är starkt alltså, det är det. Oj. Men vi tar en tugga till där. Skala 1-10. Hittills kanske 6 eller någonstans. Det kommer. Jag ser ut som att det är absolut jag fan. Först tänkte jag att jag skulle dricka, men jag ska försöka sänka den här utan att dricka. Ja fan, måste nog nysa lite tror jag. Ja, det är rätt starkt där. Det kommer stigande så här. Man vill liksom inte. Man måste få ju nysa för att man vill inte nysa ut allting på golvet. Ja, nu börjar vi starkt. Där kommer tårarna. Oh! Helvete! Ja, det är... Det är lite kryddstarkt, det får man säga. Inget snytpapper. Jo, det finns. Måste fan snyta ur med lite snor, vet du. Men jag stod inget om i regn i alla fall. Åh, fy fan! Helvete! Ja. Ingen kyl i hyckan så länge. Det känns i öronen, det kan jag säga. Fy fan. Var det starkare än vad du trodde eller tvärtom? Jag trodde det skulle vara ännu värre faktiskt. Du är svettig. Ja. Och det är lite kvar men... Det är typ... 2 tuggor kvar kanske. 3. Åh, fy fan. Åh, helvete. Det ska gå. Med skita blod i morgon, men det är det värt. Åh, fy fan. Nu är den typ slut. Det är bara... Jag har nudlar kvar här. Fy fan. Så. Ja, det gick fan.
Men det står ju, ja nu är det lite dålig skärpa här, men ja, det står ju regler och sånt på. Om det är någon mer som vill prova, så jag vet inte om jag har gjort rätt eller så, men jag kör en hardcore som det ska vara utan dricka då.